Tjena allihopa, välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Yes, i den här videon tänkte jag berätta om hur jag känner inför skolstarten. Jep. Ja, det känns bra, lite nervöst. Ja. Så är det, skolan börjar den 17 augusti. Så om en vecka ungefär, ja, efter nästa vecka så börjar jag. Så är det, så det känns väldigt bra. Nervöst ändå. Ja. Det känns extra nervöst nu inför att jag ska gå sista året på gymnasiet. Alltså ett år till bara. Sen är det studenten och sen är det bara, ja, helt enkelt ut och jobba sen. Men det är ett år kvar, det är långt. Ja, eller det kommer gå snabbt. Tiden går alltid snabbt så. Men det blir, ja, i alla fall nervös i alla fall. Så är det. Ja. Ja, tiden gick snabbt nu. Jag minns när jag började på Kungsmarskolan 2018 i ettan. Och sen gick jag tvåan, trean och nu går man i fyran. Ja, det känns ju fantastiskt. Åh, tiden går så snabbt alltså. Ja, men det känns bra. Jag ska vara inne 2 veckor först i skolan och sen är det praktik som gäller och så är man inne på onsdagar. Ja, när man är inne på, när man går i fyran så får man, så ska man vara inne på skolan varje onsdag. Jep. Ja, det regnar lite, det är lite mulet. Det har faktiskt åskat idag också, men det fick jag inte med på film tyvärr. Nej, det får bli en annan gång. Så är det. Ja. Men ni kan kika in den videon, för jag har gjort en sån här video om åska. Ja, det gjorde jag på natten där. Jep. Ja, nu börjar det regna, får jag skynda mig. Ja, men i alla fall, det känns väldigt bra inför skolstarten om en vecka. Yes, 17 augusti. Så är det. Ja, det är natur. Ja, mitt sommarlov har varit bra. Jag har gjort många roliga saker. Ja. Ja. Men i alla fall, då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp så visar jag alla nästa video. Så får ni ha det bra, så ses vi igen. Yes, hejdå.